Hallå! Där. Nu är jag hos Subeide på Hunky Dolls. Hej Subeide! Hallå, hallå! På Linnégatan 11. Jag håller på och får såna här fina fjädrar i håret. Det är alltså fjäder extension. Och de ser ut så här. De kommer i paket. Det finns lite olika färger. Den här är nog blåaktig. Det beror lite på vad man har för hårfärg och om man tycker det är kul. Jag kör på ljus, beige och svarta, bruna. Vad ska du kalla det för, så blir det? Den är ljusbrun beige. Ja. Jag ska se här de hur ser du lite, gör. Den här ser lite flätare. Nu ska jag se hur man gör. Det är svårt att filma och vara objektet själv. Och hur är det med de här som är där? Det är riktiga fjädrar? Det är riktiga fjädrar. Du kan både platthänga och locka dem om du vill. Som torrvärme. Okej. Okay. De sitter som vanliga extensions. Jag har inte in den där bara för det. Och det kommer från Kalifornien? Ja. Från hippiekulturen. De heter Gypsy Feather Extensions. Ja, just det. Jag tycker det här är jätteroligt. Jag tror att antingen älskar man det eller så hatar man det. Ja, du har ju en själv där sen. Ja. Jag och min kollega, vi blir barnsligt förtjusta i det här. Och sen är det ju kul. Det är ett kul sätt att förändra. Det är lite 80-tal över det hela, men det är jävligt kul. Ja, men alltså, det som är kul är att det här är ju ett lätt sätt att förändra sin frisyr och göra något lite crazy. Fast det går ju hur lätt som helst att ta bort. Yeah. Alltså det är ju bara att ta bort de här så är det ju ingen större skada själv. Riktiga fjädrar. Ja, alltså det ser ut när det kommer alltså. Ja, du sätter dem ihop nu? Ja, nu sätter jag dubbla här tänker jag. Oj, okej. Okay. Så slipper du få en massa fäster i håret. Okej. Okay. Då går du och sätter dem där. Vi tänkte att vi skulle sätta 4 stycken, tror jag. 4 sådana här. Ja, det räcker till det. Ja. Då kan man ju många man vill. Matbaka där. Ja. Ja, men så måste man ju böja in dem lite här. Men det kommer ju bli skitballt det här. Vi ser ju. Du kan tvätta håret som vanligt. De sitter där. Nu ska vi bort det här med fläderna. Nu är det en hippie. I love it! Det är fint. Det är jätteballt. Men jag tycker de kan vara lite lång där. Det gör det. Ja, kanske. Vad tycker ni? Ja. Man måste kanske böja in den lite. Nu hänger den ju så här. Ja, jag tar med plattan. Ja. Men det är lite ballt att den där hänger fram, den där stora. Ja, det är lite skönt. All right. Så det här kan man inte få på alla ställen för att jag tror att ni är hyfsat ensamma om det här. Det är inte så många ställen som har, eller hur? Vi var den första salongen som köpte in det här faktiskt. Ja. Jag kommer med det. Ja, speciellt eftersom jag ligger ute här. Ja. men på Hunky Dolls på Linnégatan 11. Detta var vi 80-tal. Det är inne med 80-tal. Ja. Tja.